Österbottens tidning skriver att älgjakten kör igång. Smyg inte undan oss. Vi ska nu ringa upp Stig Bo-Göran Lillfinger som är ordförande för Lamabacka jaktförening i Pedersöre. Varför ska man inte smyga undan? Nej, men snälla människa, hur ska vi annars kunna träffa någon i skogen? Men tanken är väl att inte träffa någon i skogen? Folk ja, men älgar, älgar, den vill man ju träffa. Med gevär? Nej, det blir ett namn, älgarna har gevär. Hängna sportsmanship här. Ja, men folk ska alltså inte smyga i skogen under älgjaktstider, det är budskapet. Budskapet? Budskapet frågar du? Det viktigaste budskapet är väl att Jesus älskar oss alla? Okej, då tackar vi dig och det var allt, tack så mycket. Stor!